Hej! Tack så mycket! Tack så mycket! Tack! Jag gillar att ni uppskattar min lite anspråkslösa entré. Som jag gjorde så här. Från början, när jag satte igång den här showen så tänkte jag så, ja. När jag kommer in på scen ska det vara så här. Åh, oh, Jesus! Ja, det är det jag kom på. Men så kom jag på så här, att framtiden är ju inte sån. Eller hur? Den är ju inte sån som säger så här, nu är jag här. Utan den är ju mer som en kompis som är tidsoptimist. Eller hur? Den är så här, jag är där om en sekund bara. En sekund bara, säger där. Fast du är ju inte här. Så här, jo, men jag är runt hörnet bara. Jag är alldeles strax där. Du kommer aldrig. Och så kom jag på att, men det här var tråkigt för er då. Att om jag hade stått runt hörnet hela tiden. Så nu är jag här. Är det okej? Vad fint. Välkomna hit. Det här ska bli så fruktansvärt roligt för mig. Innan vi sätter igång helt och hållet här så bara vi känner för lite feeling för folket här. Hej. Vad heter du som sitter här? Lena. Framtidsnamn. Ja. För det är inte så inne nu, men i framtiden kommer det vara toppen. Alltså, vad gör du för någonting? Du sitter där, bra. Men är det liksom det du alltid gör? För att jag har ju varit här inne. I så fall har du skolkat från ditt yrke de senaste 5 timmarna, kan jag säga. Vad gör du när du inte sitter här? Förskollärare. Det är bra, för att folk kommer att fortsätta att ha den typen av utbildning. Det är jättebra. Lena, varmt välkommen. Vad har vi här borta? Du som sitter här, vad heter du? Caroline. Bra. Vad sysslar du med? Socionomstudent. Framtidsyrke. Socionom. Det är sån. Eller har det varit det någon gång? Har det någonsin varit på så här heta yrken? Socionom. Den listan. Det har varit någon gång. På en lista du själv skrev. Caroline, varmt välkommen. Och så har vi någon snackare här i mitten. Du som sitter där i en slags fotbollströja. Eller inte fotboll, jag är väldigt dålig på sport. Men det är någon slags... Ja, det är en klubb. Klubben Ralph Lauren är du med i där, ja. Går bra för dem, det laget. Man ser dem lite överallt. Vad heter du? Oskar. Och vad gör du för någonting? Jobbar. Ja. Med något särskilt? Eller bara i allmänhet? McDonalds. Framtidsyrke också, det är ju härligt. Vad bra. Känner alla sig representerade av Caroline, Lena och Oskar här? Bra. Härligt. Då sätter vi igång. Några förslag på var vi ska börja? För att annars har jag gjort en PowerPoint där. Kan vi gå efter den? För att det blir så det underlättar verkligen ifall vi kan göra det. Då ska vi börja med det jag vet att många har kommit hit för att lära sig mer om. Det är nämligen transportteknik. Ja, det är härlig stämning där borta. Fordonsprogrammet sitter där borta. Det här är ju spännande, tycker många. Det är ju, jag vet vartåt ni vill, men vi ska börja lite mjukt med de rullande trottoarerna. Mm. Och det här är någonting som finns redan nu på flygplatser och så här. Du känner till, du vet, de här banden som går så här. Som man kliver på och så vinner man tid, men förlorar värdighet. Det är den trade-offen man måste göra, tyvärr. Det är ju... Värdigheten står kvar så här. Ska inte jag med? Nej. Men jag ska ändå till Amsterdam, så jag hade inte tänkt ta med dig i alla fall. Värdigheten står kvar så. Vi ses när du kommer hem då. Nej, vi ses aldrig mer. Nu är det kört. Men detta då, det finns planer på att man ska ta ut det här i stadsbilden liksom. Att rullande trottoarer, som de här framtidsvisionerna är från en bok som heter God morgon framtid. Och då är det liksom ute i stadsbilden, så han här har tagit med sig en liten pinne som han sitter på. Tycker han är fiffigt sådär. Eller så är det bara en uteliggare, det vet man inte i framtiden. Jo, och då tycker de att det här är en bra idé. Jag tycker att det bara är en ganska bra idé. Om vi säger så. Tänk er själva, man kommer ut från affären så här, och så har man en kasse så här. Var fan ställde vi nu mormor? Jävla skit. Hon stod precis här. Man frågar någon på andra sidan gatan. Har du sett en gammal tant som stod här? Nej.
På det bandet där så. Ja, precis, här står hon så. Då är hon typ i Järup nu. Varför är hon i Järup? Ja, men det är där bandet liksom tar slut och går ner i marken igen så här. Så i Järup kommer ligga en stor hög med åldringar. Så, men det är praktiskt. Så, för då bygger man bara ett stort ålderdomshem i Järup. Så kan skötarna komma dit och bara skyffla bort. Obehagligt, den som ligger närmast bandet för att det skaver. Särskilt som att man vill ju att det ska passa in i stadsbilden liksom. Så att det kommer att vara kullerstenar som biter. Ny typ av liggshår. Och sen är det också bra för att färdtjänst i framtiden kommer bara behövas åt ett håll. Liksom, man får köra och hämta farmor och Järup sådär. Men sen när man ska hem så bara sätta henne på bandet så här. Hej då farmor! Var ska jag hoppa av någonstans? Det löser sig. Så jag tycker att det är inte så bra idé med rullande trottoarer i stadsbilden. Men nu har vi kommit fram redan nu till det vi alla längtar efter. Den flygande bilen! Just den här flög aldrig, ska jag vara ärlig med att säga. Det gjorde den inte. Men jag tycker det är roligt att undra vad de säger till varandra. De här ryssarna som står här. Why you think the car not fly? Why you think so? I think maybe flag is too big. Yes, we try again with smaller flag. Yes. Det låter så. Jag har en bättre bild. Kolla, wow. Det är den här man är ute efter, eller hur? Så jädra cool. Han där är cool. Har solglasögon. Det är tur, för att annars har han blivit blind nu. Nej. Nej, men så den är häftig. Jag vill fråga dig här. Har du körkort? Nej. Kommer du ta flygande bilkörkort? Ja! Vad sa du? Du kommer ta det. Ingen tvekan alls där. Modigt. Jag bara tänker på mig själv när jag övningskörde sådär, med min pappa. Jag vill inte övningsköra flygande bil med min pappa, kan jag säga. Det var ju... Jag kommer ihåg när jag tog körkort där. Det var ju panik i bilen när vi låg liksom och krypkörde på en grusväg utanför Harlösa. Det var full panik i bilen. Så här, pappa bara höll i handbromsen så här. Akta diket nu! Tänk då övningsköra en flygande bil i stadstrafik. Man är så här fritt fall för att man inte hittar dragläget. Eller hur? Jag vet inte. Pappa bara så, möt med kopplingen, Jesper. Möt med kopplingen. Jag vet inte vilken ratt det är. Så, dåligt också. Ifall man har parkerat sin flygande bil så någonstans och så har man glömt dra i handbromsen. Så man går därifrån så här, och den bara... Man kommer tillbaka. Oh, fuck. 200 meter. Massa parkeringsböter. Har man en liten dosa, en sån säkert. Man bara så... Blip, blip. Och den kommer ner så... Är du okej, mormor? Jag vill hellre åka trottoaren. Så kommer det bli. Jag har gjort research. Men det här med flygande bilen, det är bara en temporär lösning, kan man säga. För att snart så kommer vi komma på vad gravitation är för någonting. Och då är det så här att när de kommer på vad gravitation är för någonting, kommer de också komma på vad antigravitation är för någonting. Och det är den lilla kompisen man är ute efter, eller hur? För då kommer man köpa en sån här, en slags antigravitations pin. Har man en pin bara så trycker man så, boop, så
åker brösten upp. Så här, för, inte det jag menar såklart, utan det också finns mindre då man kan köpa. Får man ha två, annars... ser sned ut. Fota mig så här. Jag vet inte. Jag menar såklart att hela kroppen åker upp i luften liksom. Man är helt så tyngdlös så här. Så, oh, så är man bara flyter runt i... Detta är mimen för att flyta runt. Om ni har charader någon gång och ni behöver, så är det den här. Och då så kan man köpa det olika abonnemang då liksom, beroende på vilken höjd man har. Det är marknadskrafterna som styr det också liksom. Så att det, så det är vissa som är så här, Sofia! Sofia, är det du där uppe? Sofia! Så här, hallå! Hallå, ja! Jag har köpt så här 100 meters abonnemang. Det är svinfett! Förutom måsarna. Det, man kan inte ens äta en bulle. Kom. Ha! Kom. Vad är du när vad har du, 20 meter eller någonting sånt? Ja, jag har det genom jobbet. Så det är skitpissigt faktiskt. Det, folk spiller ner på mig hela tiden. Det är som jag får ha en så stor sombrero. Och poncho. Det ser ut som en jävla mexikanare. Vad är det med mig? Ja, det är deppigt för dig. Har du sett Margret? Modernt namn. Går i cykler. Sånt här vet du. Det är som Lena till exempel. Det är så här. Men då i alla fall. Så, har du sett Margret? Jag skulle träffa henne här uppe på 100 meters höjden. Så. Men hon kommer bakom dig där. Åh, oh, fett. Då ska jag bara vända mig om. Ingen friktion. Hej, hej Margret, vad roligt. Har du också så här 100 meters abonnemang? Nej, nej, det var det jag skulle säga. Kan vi inte ses längre ner, för att detta är svindyrt för mig. Jag har bara kontantkort. Så kommer det också vara i så här slutet på månaden, ni vet, när man har maxat sitt konto. Då får man bara vara en sån här bit ovanför marken. Man flyter runt på stan. Folk det är svindåligt. Folk bara så här, flytta dig. Bang! In i en flygande buss. Någon sån här övningskär. Man ska aldrig kommentera ett bra skratt, för att då kanske den personen slutar skratta så. Så här ligger det till. Men om vi då ska gå kanske inte längre in i framtiden, men vi ska flytta oss till ett annat ställe. Det är nämligen så att en privat firma vid namn SpaceX har lovat att sätta den första människan på Mars. Redan 2023 ska jag säga det. Det är inte drygt 2008 som då kommer att sätta någon. Så exakt vet de inte. De kan inte... Kan inte säga vilken är det lokal tid. Vems tid är det när... Mindfuck? 2023 lovar de då att de ska sätta första människan på Mars. Och sen 10-15 år efter så kommer det vara mer reguljär trafik dit. Och det är ju då det börjar bli spännande. Alltså när man turistar till Mars, man får fråga folk andra frågor om de är lite så här solbrända. Så här, oh, är du solbränd? Har du varit på Mars? Nej, Merkurius. Att på Merkurius, närmsta planeten till solen där. Så att sol var det kan jag säga. Så, ja. Ja, du ser lite bränd ut, som en skorpa. Så, tack så mycket. Ja, det var faktiskt himla tur med vädret. Det var faktiskt inte ett moln på hela planeten faktiskt när vi var där. Så det var, precis när vi landade så var det liksom lite svalt så där. Så tänkte vi, oh, ska det bli så här nu? Och sånt. Men så blev det dag. Och då var det 500 grader i skuggan. Så här. Uff.
smår ni er? Det skulle man gjort alltså, det skulle man gjort. Jag slarvar ju med det där. Jag tänkte så här, jag brukar inte bränna mig, men faktiskt på Merkurius brände jag mig. Det var... brände bort näsan faktiskt. Bara ett näshologram det här. Som, kan man inte tro kanske, men det är bara en ljusillusion här. Så kan man inte, nej, kan man inte tro faktiskt. Förutom att glasögonen ramlar igenom. Ja. Får man på, man petar upp så här hela tiden. Det är jobbigt. Ibland så är man oförsiktig och då så får man in fingret i näshålan. Liksom så här. Så petar man sig lite på pannloben här inuti där. Så. Tänker man knasiga tankar det kan jag säga. Typ vadå? Jag ska inte sätta dit mig på det sättet, för att jag har inte tänkt ut något. Jag blev så övertygad av rolltolkningarna här, att det var två olika människor, verkligen. Men, nej, det var inte. Så, har du andra frågor? Så, ja. Ska ni åka dit igen? Nej, nästa år, då har vi bokat solen. Vi ska åka in i solen faktiskt. Jag har hört att det är som Merkurius, men mindre exploaterat. Det är liksom mer rustikt sådär. Ser vi mycket fram emot, jag och min man. Ja. Eller inte min man så mycket, han är lite rödlätt. Så att, det var jobbigt redan på Merkurius där kan jag säga. Det var svettigt. Sen... någon gång, ännu längre in i framtiden, säg 750 år, säger vi här. Då, år 2764, så kommer vi att åka till nästa solsystem. Och det är ju spännande, för att vår närmsta stjärna, Proxima Centauri, den ligger 4,3 ljusår bort. Det är alltså, om man åker med ljusets hastighet, det är snabbt. Det är ännu snabbare, såklart. Bara så får en uppfattning. Så. Då är det alltså drygt 4 år tar det att åka dit. Och jag tänker så här, bara man inte hamnar bredvid ett spädbarn. Fy fan alltså. Det är långa 4 år. Man kommer så här på i kabinen så här, så med sin, så här, kommer på där bak kanske, så har man... 3C har man så, och så hör man längst fram så här. Och man går, oh fuck, det kommer vara precis med mig. Och så kommer man fram och sitter, en förälder så här sitter. Han är nog bara ledsen i början. Tror du det? Sen vi accelererar upp till 30 000 kilometer i timmen. Hans hjärna trycks ut genom fontanellen så här, som blir som en lilla myfrisyr av hjärnsubstans. Tror du han blir mindre ledsen då? Jag får sätta på honom en trång mössa. Ja, det får du nog göra tror jag. Men sen när han kräks då? Men sen när han kräks, hur ska du liksom i tyngdlöst tillstånd, hur ska du hantera den spyan? Hur ska du kunna, det tror jag för sig att de har tänkt på. Och raketbolaget där, jo, för då delar de ut såna här, ni vet, såna här små handfläktar. Jo, så när det kommer en och man sitter så här så kommer, oh fuck, och så har man det, sin lilla stolsficka där, så där, så, oh, var är det ändå? Oh, inplastad, jävla skit, så. Sen blåser man den på någon annan, sitter så. Fan, blås inte hit den. Sluta! Okej, vi blåser bort det på hon där som sover. Sitter någon så här. Det för mig, om man ska sova så får man klistra fast 2 sådana handfläktar här på kinderna. Så att de sitter så... får man torra läppar på andra sidan.
Men då kommer flygvärdinnorna och har läppbalsam. Så här, så. Om det är ett bra flygbolag. Inte om man åker som Ryan Space. De kommer inte göra så. Flyg inte på dem, ni som ska åka till Mars om 15 år. Flyg inte med Ryan Space. Jag bara säger det. För att ni kommer inte komma till Mars. Ni kommer komma till en måne till Mars. Eller hur? Ni kommer säga så här, detta är inte Mars. Och så här, nej, vad fan tror du för de pengarna? Frågor? Då går vi över till någonting som är lite relaterat, kan man säga, till rymdfart och sånt här. Och det är krig. Jag är ganska stolt över de här, för att jag har använt liksom modern teknik och gammal teknik. Jag har skrivit och sen scannat in. Det är modernaste teknik. Vad gäller krig så har vi ganska bra koll på liksom vart då det barkar. Det blir mer och mer automatiserat. Om man tittar på de här drönarna eller förarlösa flygplanen, som det är mest USA som har dem nu. De är här uppe så, och så bombar de talibaner här nere kanske sådär. Och det är lite orättvist sådär, för att de kan inte ge tillbaka. Men snart så kommer ju talibanerna också få drönare av Ryssland. Och då blir det ju drönare mot drönare, eller hur? Som fightar med varandra sådär. Och det innebär ju att alla krig kommer att utkämpas av två finniga killar med varsin joystick. De sitter såhär, jag ska fråga dig nu. Nej, ska du inte? Och så, Fabian, får du komma in och äta? Och sitter där hela dagen såhär, håll käften morsan, jag ska, nu dog jag. Nu skyller USA 1 miljard nu. Du skulle börjat med hockey istället, hade varit billigare. Håll käften. Men om man tänker ett steg längre, okej, okay, då är det drönare mot drönare, liksom så här, som tävlar mot varandra. Och då är det ju egentligen, alltså på något sätt är det ju datorprogram mot datorprogram. Varför skicka upp dem överhuvudtaget? Eller hur? Alltså, det kommer bli så här i framtiden om något land säger så här, vi vill ha den här biten mark av ett land. Okej. Okay. Får du vinna över mig i Mario Kart? inte Mario Kart. Mario Kart, du får vara Birdo. Det är den här grisen med avsugningsmunnen. Så den ska du vara. Så här, I have piss. Birdie, han som pratar så. Ja, han skulle det vara. Jag vill inte ha det landet då. Nej, just det. Så det kommer bli fred på jorden. Så att det blir datorprogram mot datorprogram. Och det innebär då att man liksom får tänka bort allting som har med liksom klassisk militär att göra. På något vis. Alltså det kommer inte finnas soldater eller k-pistar eller tanks eller för den delen... militärorkestrar eller visst det är ingen stor förlust kanske så, men man har aldrig fattat riktigt vad de är till för, eller hur? Militär. För att det måste vara svinstörigt när man är ute i fält, alltså så, man är i krig så här. Okej, nu är fienden nu där, fienden måste vara tysta, så kommer man så bom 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 bom. Bomber, va? Så är det tysta? Ja, okej, vi kan spela med så sordin. Han har en sån tratt i tutan här, vad fan heter det? Så blir det tystare liksom. Så här, nej, nej, nej! Ska inte spela alls! Helt tysta! Helt tysta ska det vara. Ja, bara, vi kör bara ett kort medley. Tre... ska inte spela alls! Helt tysta ska det vara! Vad är vi då bra för? Ja, jag vet inte! Nej, nu ska jag... Så det kommer inte finnas i framtiden. Om det finns en orkester så är det någon som förarlös orkester. Det är någon slags drönarorkester.
Det är en raket med Spotify bara. Bränner in över. Fiendes. Och så kommer folk bråka istället om playlisten. Du måste cuea. Du får inte playa direkt. Du måste cuea din låt. Alltså, vad fan, du har cueat 100 låtar. Du kommer aldrig bli Michelangelo. Cuea. Vad fan, lägg av, sluta. Jävlar. Och så sätter du igång första Spotify-kriget. 2011. What? Är det redan igång? Är det det? Jo, så det blir mer och mer automatiserat, kriget då, i framtiden. Och så pratade jag med en forskare som forskar på mikroteknik. Och han sa att det allra coolaste inom krigföring framöver då, det är så kallade molekylära robotsoldater. Yeah. Alltså, och då är det så här nanorobotar på något sätt liksom, som kommer så här, som man inte ser, för de är så jävla små. För de bara så här, och så är de där. Jag har inte fattat exakt vad det är de gör. Där, men de kommer så. Och ni fnissar nu, men det är så kommer de att låta. Det... Första generationen kommer att låta så. Sen kommer någon säga så här, måste de låta? För att folk hör vad de är. Det är lite, folk kan bara så ta en tät flygsmälla och smälla till och... Mi, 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 mi. Du har rätt. De behöver inte låta, det är sant. Det räcker att nanoorkestern låter. Det är bättre än så. Varför måste de? Ja, men de har så jävla stark lobbygrupp. Och att det är Stim och Mikael Wiehe och sånt. Det här faller inte med. Så det kommer man göra i framtiden då, när man står, man hör, eller så här, man står först och gör märkning, vad detta nu är, man gör. Man vevar upp sitt skägg på något sätt där, det är det man gör. I framtiden kommer vi få ha långt skägg, eller haft tid att göra det. Skit i det nu, vad fan, man står då, och så vevar man upp sitt skägg, som man haft i en burk i natten, på natten. En burk i natten. Det är också en serie man vill se. I alla fall, så står man då. Och så märker man inte när de kommer. Jävlar vad svårt det var att göra det samtidigt. Okej. Okay. Så kommer de så. Märker man ingenting. Man står så här. Tills. Bim, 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 bim. Bim. Jag behöver inte spela upp hela igen. Såklart nu. Känns onödigt. Frågor? Krig? Jo, så då ska vi gå vidare till någonting som är lite gulligare, nämligen Nej, jul! Ibland så är det ett för gott skratt och så vet man inte vad om de skrattar åt rätt sak. Jag tänkte börja prata om hundar faktiskt, för att där går ju evolutionen så jävla snabbt, för att hunduppfödare är djupt störda människor. Jo, det måste vi vara överens om, tycker jag. Annars så kan vi nog inte gå vidare ifall vi inte är överens om det, okej? Okay? I alla fall, då så har man så här. Ni vet, på stan nu så finns det väldigt, väldigt, väldigt små hundar. Så de är så himla små, de här hundarna. Och de här hundarna, de kommer bli mindre och mindre och mindre och mindre och mindre tills de år 2040 redan kommer börja ta upp negativt utrymme på något sätt. Alltså det är helt sjukt att tänka sig, men om tänker så här, om ni har en sån chihuahua i väskan, då kommer det bli mer plats. Fattar ni? Alltså det är helt stört att tänka sig på något sätt. Så det revolutionerar hela väskindustrin till exempel.
Man kommer kunna köpa så här färdiga väskor med hund. Färdiga väskor, det kan man köpa nöjsen. Lärde jag mig här om veckan. Nej, så här, what? Har ni inte kvar byggsatserna? Nej, men man kommer att köpa liksom, väskor som redan har inverterade chihuahua i sig. Så här. Och jag behöver en hel kennel för jag ska åka på long weekend nu. Så att jag kan ha med den med sig. Så okej, okay, den utvecklingen, små hundar blir mindre. Men så finns det också en parallell utveckling. Och det är ju att stora hundar ute på stan nu. Jädrar vad stora hundar det finns. Eller hur? Vissa hundar tänker man så. Oj, vad nära den måste stå mig. Titta på marken, nej, 3 meter bort, förstår man inte hur det funkar. Men de kommer att fortsätta bli större och större och större, upp till dörrkarm. För att folk vill fortfarande ha den inomhus och kunna ha taklampor. Men då kommer det spännande att de enorma hundarna och de inverterade hundarna, de kommer fortfarande känna igen varandra som hundar. Liksom. Det är ju spännande redan nu när det är en chihuahua och en grand danois eller något sånt. Och så de bara säger så här, du är hund, jag är hund, vi är hundar nu. Och så är de hundar liksom. Och det, man bara tycker så, hur kan ni känna igen? Också fint i någon slags integrationsperspektiv såklart, det är för det. Men då blir ju problemet i framtiden när det inverterade hundar och stora hundar. De vill fortfarande leka med varandra. Men de stora hundarna kommer ju ramla in i... De inverterade hundarna, för att de är bara en slags grop i verkligheten. Så att, woof, så här, och sen så får den som äger den lilla hunden då får gå till veterinären. Nu har det hänt igen här. Hur många är där inne? 5-6 stycken. Hon löper ju nu, vet du. Så att det... Jag kan inte, jag vet inte hur det här ska gå till. Jag ska plocka ut dem. Jag tror du är så här smart. Nej, smart, smart. Jag är veterinär. Men det är för att jag inte kom in på läkarprogrammet. Så det är inte... Ja, så kommer det bli. Men en annan grej här är ju spännande. Får jag applådera alla som har ett husdjur? Det är ganska många, ganska många ändå. Du här har ett husdjur? Vad är det för husdjur? Två katter. Vad heter dina två katter? Selma och Toulouse. Mm? Och, får jag fråga, vad heter du? Måns. Roligt. Ja. Ibland så tänker man för snabbt och sen så säger man det för att man är lite övertänd. Får jag fråga så här då. Brukar du prata med Selma och Toulouse? Det kan hända. Hur känns det efteråt? Det känns sådär, ja. Ja, det där är en knasig grej man gör. Och det vi kommer fram till här är ju att... Jag fick en aha-upplevelse här om året, eller 3-4 år sedan. Jag var i Kina, Peking, och det var inte det som var aha-upplevelsen, utan att jag... Peking! Det var inte så. Utan jag pratade inte ingen kinesiska, eller mandarin då, överhuvudtaget, ingenting. Så gick jag på gatan så här, och visslade. Och så var det en man som några meter bort så här, stod så här och skällde ut sin hund. Han var så jävla arg på den här hunden. Jag vet inte vad den hade gjort. Något ekobrott eller något sånt. Alltså, han var så fruktansvärt där. Stod så här. Stod så här. Jag stod med några meter bort så här. Den kan omöjligt förstå vad du säger. Alltså, det är rena kinesiska. Liksom. Jättesvårt språk. Men då gick det upp för mig då. Det var det som var aha-upplevelsen liksom. Att just det är så. Det är för alla hundar. Skitsamma vad det är för språk liksom. Det är så de hör det liksom. Så att jag gick runt här i Kina, förstod inte ett ord och tänkte så här. Det är så här det är att vara hund. Jag förstår inte vad någon säger, men jag ser glad ut och hoppas att de ger mig mat. Det var det, ja? Ja, det var fint.
Men det vi kommer fram till här är, i framtiden här i förstoringsglaset, det är ju att det pågår jättemycket forskning kring att kommunicera med djur och hur de kommunicerar med varandra och hela den där grejen. Och det är ju så himla spännande. Jättemycket pågår med delfiner och vitvalar faktiskt. Det är de två djurarterna som man forskar mest på. Och det var en nyhet här om året om vitvalen Nock. Jag vet inte ifall ni kommer ihåg det här. Men det var då en stor nyhet att de lyssnade på den här valen och dechiffrerade dess olika ljud så här när den pratade med sina kamrater. Och de skulle analysera vad den säger och sådär. Men så blev det också en liten twist i historien, för att den lyssnade också på vad forskarna sa. Och började då härma forskarna. Och det här var ju en revolution då, det som var den stora nyheten. Wow, valar vill härma människor, den pratar som en människa och sådär liksom. Och vi kan väl lyssna på hur de tycker att en människa låter. Vad är det för människa? Vad är det för människa som låter så här? Det är för fan ingen som låter så. Det är så, det du har lyssnat på är någon sån vaktmästare från Samhallen, sån som har kommit in efter de har stängt så här, ska svabba lite. Så och den bara så lyssnar. Aha, det är så här de pratar alltså. Dessutom en klantig vaktmästare från Samhall. Jag vet inte om ni hörde det på slutet där, men det är att något händer och sen säger han oj, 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 oj. Det är liksom lite halt på kanten så här. Boom, oj, oj, oj. Vi kan bara vi lyssna på bara slutet här. Lyssna här. Jävla dumma i huvudet. Men det vi kommer fram till är att jag är för all den här forskningen. Att vi ska kunna kommunicera med djur i framtiden. För att djurägare inte ska kunna liksom kidnappa sina djurs röster. Förstår ni vad jag menar där? Alla har såna kompisar och många av er här inne är såna. Jag har en kompis. Hon är hopplös. Det är helt sjukt. Man kan säga så här, ja, Snofsan, jag blev så glad när Matte kom hem. Ja, Snofsan är ett fingerat namn. Blev du så här, jo Matte, jo vad glad jag är, du är hemma Matte. Ja, jag har varit ensam så länge, ja, så sa Snofsan. Och då i framtiden kommer man kunna fråga Snofsan, var det så? Nej, absolut inte. Men du gläfste ju så glatt när jag kom hem och så här, gläfst. Nej, jag sa ut! Ut igen, ut! Vi inte ha det här, köp godare mat, inte den här torra jävla bollarna alltså. Ja, jag ska köpa en bebis istället, den lägger inte sig i presset. Så är det med det. Frågor? Då ska vi gå vidare till sport. Och det här är en rubrik som jag tycker på många sätt liksom speglar livet självt. Alltså man tror man har all tid i världen och sen så plötsligt börjar det bli knappt om tid. Man får lite bråttom och avsluta det man har gjort. Alltså det finns, då pratar jag inte om sport i allmänhet utan just den här rubriken. Att man... Man tror man har så gott om tid, men sen så, nej fan, där var blocket slut. Skitre. Vi ska prata lite om Paralympics, faktiskt. För jag tror så här, att år 2020 så kommer vanliga OS att ligga efter Paralympics. Nu ligger det ju innan, liksom, och så kommer Paralympics efter det. Och det är för att Paralympics kommer att vara så jädra coolt att titta på. Det är ju redan fett som fan, ni vet, men de har sådana olika proteser så här. Han Blade Runner, cool, han är inte så cool för han skjuter sin fru. Men
hans proteser är svinkola. Och det finns ju hur mycket såna helst, så här grejer som helst. De har liksom, riktiga robotarmar har japanerna forskat fram nu, som har liksom så här titanlegering, svinstarka och hydraulik och så här. Nu låter inte så mycket, såklart. Det var jobbigt för många som satt bredvid den på bion. Förlåt, kan du vara... Kan du äta med andra armen, kanske? Den! Absolut. Kommer också vara inne i framtiden och göra den. Den kommer komma tillbaka. Nej, men jag bara säger, det är så jävla coola grejer som de gör nu med sina proteser och sådär. Så jag tror att ta en rullstolsrugbymatch på OS 2020, eller Paralympics 2020. För domaren då så här. Hallå, okej, har vi några frågor innan jag blåser av? På? Vad är det man... Till? Vad är det man blåser? Man bara blåser. Va? Blåser av. Men inte det att man stannar skiten? Va? Blåser igång. Innan här jag blåser igång. Har vi några frågor här? Det är konstigt att fråga om vi har frågor. Vi kan reglerna. Så är det inte. Jag har en fråga här i alla fall. Får vi ha armarna på full effekt? Är det liksom uppe på 10:an? Är det full patte, så att säga? Nej, helst inte faktiskt. Fast, varför? Det är synd om oss. I synd om oss. Titta, vi har inga riktiga armar. Vad skulle vi inte ge för att ha riktiga armar? Ja, jag vet inte. För att du kan lyfta en buss. Kasta iväg den 100 meter så när ni värmde upp här. Landa på min bil. Jävlar. Ja, schyssta för att ha full patte. Ja, okej då. Så blåser han igång. Och de varvar igång, vet ni. De här. In i väggen så här. Dog han? Nej, han blev bara mer handikappad. Yay! Bättre OS nästa gång. Sen efter Paralympics då, så kommer det bli lite som Paralympics har nu. Att då kommer de oskadade. Så är det så här, just det, nu ska de också tävla. Så jävla trådigt. Heja. Åh, oh, duktigt. 100 meter på 9 sekunder. Världsrekordet då är 0,2 sekunder. Så det... Vem vann? Det var ingen som vann. Det var bara en liten hund. Kom in. Sen så finns det också andra sporter som man kan förbättra väldigt mycket. Till exempel biljard. I framtiden så kommer det bli bättre. Jag har lämnat in lite förslag då till Riksidrottsförbundet. Sådär. Biljard, väldigt lätt. Det är en av tråksporterna. Det känner ni till. Ni vet hur man känner igen en tråksport. Det är då att det är där kommentatorerna måste viska. För att det inte var roligare än själva sporten. Golf, annat exempel, eller hur? Men ibland har jag tittat på golf någon gång. Då är det så här, att då, nu är det så tråkigt. Så att vi kan nästan inte säga någonting. För det kommer bli roligare. Sport. Så.
Men biljard, jättelätt att göra roligare. Och det är så himla enkelt. Allting är samma. Liksom, man har samma så här, köer och biljardbord och biljardklot och allting sånt. Men enda skillnaden är att de som spelar måste sitta på en pytteliten pony. Så här liksom. Sitter de så här. Och så ska de... De kan också ha en sån riddarrustning och sånt. Ser ut som mer. Så sitter de så här. Och koncentrerar sig så. Och det är en fet jävla ponny. Det är ingen sån som går rakt utan en sån som går så här. Så att det blir helt omöjligt. Så att de... Klopp, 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 klopp. Yay! Fick han i det klotet? Så att, nej, men han satt på en häst. Det var stor förbättring. Sen så finns det en annan sport som håller mig kär. Det är den som heter backhoppning. Och det har jag visat lite på TV. Är det någon här som har sett den? Applådera. Ja, men då ska vi ha roligt här. Får jag be er två komma upp på scen då och hjälpa mig att förevisa den? Jo, det blir jätteroligt. Kom, där kommer vi upp på scen. Det är ingen fara. Det är ju Lena och... Förlåt, vad heter du? Jannika och Lena, varmt välkomna på scen. Härligt. Det är så, då får Lena, du får stå här. Bra. Jannika, du får komma hit och ställa dig här. Där någonstans blir bra. Och då är ju idén så här. Att man tar en vanlig hoppbacke. Så här, som jag lärt mig nu. Vad det heter. Jag har också lärt mig, ni behöver inte säga det. Tydligen har man inte stavar. Hur får de fart då? Jag fattar inte. I alla fall, då är det så här. Man tar en hoppbackningsbacke. Man tar en sån. Och sen så tar man en likadan. Och sätter den mitt emot. Och sen så är det. Och det är här ni kommer in. Så det är Jannika. Ke? Jannika och Lena där. Ni är då de här. Så då säger vi klara, färdiga... Backhoppningsbacke. Så springer ni mot varandra och sen så hoppar ni när ni är här och så kramar ni varandra. Ja, titta. Så tar ni igång. Jättebra. Stanna kvar. Det kommer med. Och då sitter ni ihop så här liksom. Sitter ni ihop. Och publiken, yay! Men sen så, pang, trillar ner. Flera hundra meter, eller hur högt det nu är, det vet man inte. Det är olika klasser, så här. Men sen så kan man tänka sig då, hur kan man variera det här då, Jeppe? Hur kan man göra det här på flera sätt? Jo, då gör man så här, att Lena till exempel har på sig en väldigt, väldigt luddig overall. Liksom, att det är liksom väldigt luddig och skön och gosig overall. Så här. Medan Jannika har på sig en overall av kardborr. Vi ska se hur det ser ut. Kan ni tillbaka till ursprungsplatserna där? Så, nu sätter det där. Och sen så säger publiken, klara, färdiga, kardborr! Och sen så, gå, hopp! Rich! Sitter ni ihop? Nej, inte så. Ja, det kan ni göra om det. Om du har väntat i luften, så där. Det blir extra bra. Sitter de ihop så här, och pff, rakt ner på marken där. Så, de sitter så jävla hårt ihop också, för... Det är ju kardborr, liksom. Men också att ni har varandras skidor in genom magen. Så här, för, med ett skitjobbigt sätt. Och så tänker nu alla så här. Vad tråkigt att det måste ta slut så snabbt. Nu när det äntligen blir roligt. Då finns det en grej man kan göra. Då har man en liten studsmatta där. Förstår ni? Och då så vi gör om det här. För det var så roligt. Ni är så duktiga. Så då så säger vi klara, färdiga, kardborrstudsmattehoppning. Och hopp! Rich! Och sen boing! Och så kan ni hoppa där. Och då när de kommer upp igen, då så har man tajmat. Så då är det ett nytt kardborrepar. Som kommer fram, då är det ju såklart, då är ju, den här har ju ludd då, och den här har kardborr så att det fastnar. Jag är inte dum i huvudet. Och då, så varje gång de studsar ner, boom, studsar upp igen, då så byggs det på. Boom, boom, boom. Och till slut så blir det som en bro över här, liksom. Och då,
då så kommer kronprinsessan och går över med Estelle. Så säg hon det! Stort tack! Stort tack! Det var bra. Då skaffar jag Eurosport. När det är. Frågor? Kan inte tänka mig det. Vi ska gå vidare då och snacka media. Och det här, man kan ju prata massmedia så här. Det kommer att vara ganska tradigt i framtiden, tyvärr. Alltså det kommer att bli, det är mycket remakes, precis som det är nu. Det kommer att vara en remake på till exempel Lilla huset på prärien. Kommer att komma snart. Känner du till Lilla huset på prärien? För er som inte gör det, det är en slags western-serie. Folk är klädda i bahut. Som är då en slags knytkeps, kan man säga. Som var... Ja, men det var inne i 200 år. Det var, jag tycker lite synd att inte knytkepsen är kvar. För det hade varit coolt med så här coola baseballkillar. Så här. Kom in så här. Så här med en stor rosett under. Ja, otroligt. Nej, men Lilla huset på prärien kommer de göra en ny variant då. Det är en uppdaterad, lite mer modern variant. Nanohuset på prärien. Jag väntar på andra skrattet där. Jag tänker att det är en sån jävla bra skämt, men det kanske inte är. Det gäller då. Först gäller det, det är en reality-serie, liksom. Man, det går ut på att man ska hitta huset först. Men det är svinligt, det är några molekyler stort liksom, och är ute på prärien. Gräs, bufflar. Och då i alla fall så går det ut på att man ska komma in i huset när man väl har hittat det. Det är själva uppgiften, så att man så här, med behytt på sig. Jag kommer in i det hus där då. Just det, glömde jag säga, danskarna gör första versionen. Det... Ska man ha med sig? Så... Jag kommer in i det huset, jag är för lille det huset. Och danska tv-publiken säger så. Han kommer inte in i det huset. Nej, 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 den är för stor för det huset. Alltså det. Nano-orkestern vinner. Det var det. Kom det in i huset? Du. Good times. Så roligt, men vi ska... Men vi ska inte uppehålla oss vid massmedia så mycket, tänkte jag. Utan vi ska gå vidare och prata om liksom hur vi interagerar med våra skärmar i framtiden och olika teknologiska landvinningar. Och, så. Och en idé är ju den här. Det här är en bild från Minority Report med Tom Cruise. Har ni sett den? Det är en ganska bra film, tycker jag. Men då är det då att han står vid någon slags hologram touchscreen, så där liksom att det är 3D och han har på sig ett par speciella vantar, tror jag, eller så frös han lite. Men då står han så här liksom, han bara, tar fram olika föremål och snurrar. Och man sitter och tänker så här, varför måste den vara så stor? Men jag tänker, det är kontorslandskapet. Folk står så här. Dubbelklicka. Olika kortkommandon. Kontroll, allt. Delete, allt. Så. Någon kommer bort så här. Förlåt. Vad är det? Precis som fått upp flåset här. Vad är det? Flåset här? Jo, du skulle skicka en fil till mig. Du glömmer inte bort det. Så här. Nej, ja, just fan. Vad hon heter? Bogren. Jag är på B här. Precis B här uppe. Så. Ja, det var Öberg faktiskt. Det var det. C. 5 minuter senare. Så. Oh, pling. Tack. Tack.
så mycket. Tack. Du, kom tillbaka. Va? Varför har du en liten? Varför får du ha en liten? Jag står här med den här enorma. Ja, men du kommer nog få en liten sen, tror jag. Det är bara att de behöver någon som viftar nu för ventilationen. Så. Ska du med träna på lunchen? Så. Träna, du dum i huvudet! Jag ska stretcha. Kolhydratladda, för jag ska jobba kväll. Så. Men jag tror inte att det kommer bli så här, för att det är för opraktiskt liksom. Utan det kommer gå åt andra hållet, och det ser vi redan nu. Ni vet de här Google Glass, känner till dem? Precis, det är liksom som en liten skärm framför ögat så där, som ger olika uppdateringar från folk man ogillar när man är ute och kör så där, som man jävla fick. Svinjobbigt. Men det är ju bara ett förstadium liksom. Det kommer flytta in till små kontaktlinser, den här skärmen. Små, eller normalt stora kontaktlinser, såklart. Man inte tro att de är för stora så, här, så att de bågnar ut från huvudet. Men det är dåligt, för då kan folk tjuvläsa. Folk med stora öron. Bra hemliga agenter, för att de kan, det är som skygglappar så här, så folk kan inte. Man kommer ha då normalstora kontaktlinser kommer man ha. Och då så är det massa information på den där så här. Och så interagerar man med den kontaktlinsen eller skärmen då med speciella små väldigt väldigt små fingerrörelser. Väldigt små. Det finns en liten skärm som man måste väldigt noga. Så på bussen och så här så kommer det se ut som att alla har en svinbra plan. Yes, Mr. Bond. I'm writing a small letter for you. Yes. Send. Nej, jag skickar till alla. Oh, fuck. Det är så smart. Men det är också bara en liksom tillfällig lösning. Sådär. För att sen så kommer man förstå så här. Varför går via ögat överhuvudtaget? Alltså kroppens sämsta uppfinning. Det är det. Alltså kreationister så här, som tycker att Gud har uppfunnit jorden, så där, de säger alltid att ögat, oh, det är beviset på Guds existens. Tista, det är så himla finurligt. Så här. Okej, om Gud har uppfunnit ögat, då är han en jävla klåpare, kan jag säga. Vet ni vad det första som händer när en bild träffar linsen? Allra första som händer. Den vänder den upp och ner. Den fuckar upp det första den gör. Eller hur? Så här, men kom och säga. Och sen skicka här hjärnan, jag tror det ser ut så här. Och hjärnan bara, nej, det är så här. Hur många gånger ska jag följa mig? Tänkte jag mig. Hopplöst. Så då kommer man bara skita, man bypassar eller går förbi liksom hela ögat och synnerven och allting sånt. Och så har man liksom, man skickar en signal direkt till syncentrum här bak i hjärnan. Sådär. Skickar man så här, och så här är relevant information. Och syncentrum, tack, äntligen kan jag börja jobba här. Det, och ögat fortsätter såklart att skicka. Liksom så här, varsågod, det är som så här, tack så mycket. Det är som att man får teckningar från ett barn. Så här. Det, tack så mycket. Så här, och då så är det, och så har man någon liksom, en liten apparat, en liten dator då, som är inopererad här i nacken liksom. Och så har man någon slags wifi ute i örat, så här, en liten antenn så, där, så. Så folk med stora öron, svinbra täckning för folk. Och någonstans har man stora öron, och så kommer någon med sin mobil, så jävla bra täckning. Det är faktiskt kränkande. Jag ska bara ladda ner den här filmen. Den är
Den är på 60% nu. Jag har 7 pluppars täckning här. Det är så jävla... Jag har aldrig haft det innan. Så. Nej, jag brukar få höra det. Det... Tänk om att du får höra ganska många grejer. Man säger så. Om ni inte har några fler frågor där så ska vi gå vidare och prata om människan. Det var ett exempel här. Kunde ta ett vem som helst, såklart. Jo, för att vi är ju inte färdiga. Alltså vi människor, framtiden, den finns där och vi kommer att utvecklas. Fortsätta utvecklas liksom. Nej, förlåt, det såg ut som du tittade på honom och tänkte så här, jävla tur det. Nu var inte... Jag ser så dåligt här, förlåt. Det är inte. Det är inte så. Nej, men till exempel, någonting gör att vi tycker väldigt mycket om symmetri. Alltså när man röstar fram världens vackraste människor och så där, så är de alltid väldigt symmetriska. Angelina Jolie och Brad Pitt och Justin Bieber. Alla de är väldigt symmetriska i huvudet och det tycker vi är väldigt attraktivt på något väldigt basalt sätt. När man visar foton på ansikten för bebisar, spädbarn, liksom, då tittar de alltid längre på de symmetriska ansiktena av någon anledning. De bara sitter så här, åh vad skönt. En som inte är skev. Och där kommer vi fortsätta. Den utvecklingen, liksom, sexuell selektion, väldigt kraftfull. Och symmetri då, mer och mer symmetri. Från fler och fler håll. Man liksom symmetrisk från alla möjliga vinklar och vrår. Så, så att om ungefär 500 000 år så kommer vi vara helt perfekta klot. Kommer vara ungefär lika svårt att köpa jeans. Som nu. Det kommer vara så här. Vänta. Har ni de här i stretch? Vi har nästan bara stretch. Krymper de i längden. För det är inte så bra. För om liksom resåren kryper nedanför ekvatorn. Liksom, så där. Att de får fart. Liksom så. Och boom, sticker iväg. Så här är det problemet med en mössa häromdagen. Jag vet fortfarande inte var den är någonstans. Det är därför jag kör med hatt nu. Också, backhoppning kommer att bli... Fuck me, alltså. Det kommer att bli bara... Sen så, ur egen synvinkel, man ska ju bli lite personlig i såna här föreställningar, har jag hört. Ur egen synvinkel så är jag ju också ett rent evolutionsmässigt intressant objekt. Det är nämligen så här att jag har två ihopväxta tår. Vi kan ta en bild här. Jag har blurrat stortånagen här för att det ska ingen människa behöva se. Det är inte rimligt alltså, det är det inte. Men i alla fall, det som är intressant här då, det är den här lilla fliken. Som det är ihopväxt, det har jag förstått då, att den ska ju, det ska vara öppet ända ner hit någonstans liksom. Har inte jag det då? Men då kan man fråga sig så här, okej, intressant. Är du då, Jesper, evolutionsmässigt i framkant eller på efterkälken? Vet man inte, liksom. Eller hur? Alltså, för det kan vara så att jag är i framkant. För att jag har ju inte såna här apfötter som ni som har helt separerade tår. Ni så här plockar upp äpplen och sånt med era sjuka jävla tår, liksom. Sådär. Jag kan ju inte det då. Utan jag kan... bara gå normalt för mina då. Just det. Så i så fall ligger jag i framkant för att jag har ju lämnat apstadiet bakom mig helt och hållet. Så här. Men det kan ju också vara en rest från när vi var fiskar. Då är det lite mer problematiskt. Vi får se nästa generation om det blir en sån, om det blir liksom åt något håll. Liten hint kan man få för här är min mamma. Det är... Det är det inte. Det är en bild jag hittar på internet. Men min mamma, det är lite sant faktiskt. Min mamma, hon kommer från en liten ö i Danmark. Där, och jag måste säga, de fick bro sent.
De har haft problem med inavel och sånt. Det har de. Hon brukar säga att i hennes klass så gick det två stycken som var siamesiska kusiner. Man vet inte det. Hur det går till. Då, så när vi pratat lite om det här så ska vi gå över till framtidens musik. Mm. Och det här är ju spännande. Det är ju många som gör filmer och sådana grejer som försöker ha olika visioner. Hur är framtidens musik? Liksom så här. Många säger, åh, det kommer vara mycket syntar och sådana grejer. Och så här. Jag kommer alltid prata om Zlatan också tydligen. Jag tror inte det. Jag tror inte att det kommer vara mer elektronisk musik, utan tvärtom så tror jag att man kommer gå tillbaka till naturen liksom. Att göra mer organiska ljud sådär. För att naturen kommer ju vara mer exklusiv i framtiden, eller hur? Alltså man har havsnivån höjs i mycket mindre land liksom att ha natur på, så att säga. Djur utrotas. Jag tror då att man tar naturljuden och samplar dem på något sätt, skapar någon slags naturhouse eller sådär skulle man kunna säga. Och jag har gjort ett smakprov här. Kan jag lyssna på det? Kan jag höja lite? Det är två ankor här. Man har klippt ihop. Cool video också. Två ankor som... Och det är också som en house-låt, man bara så här, åh, när kommer droppen? Det är som Avicii. Åh, när kom droppen? Så här, det är en säl. En säl kommer in och klappar så här. Jävla bra. Och det kommer en gås också. En waila lite. Så. Det är ganska bra. Tack så mycket. Och då tänker man, frågan är så här, okej, det här var jävligt svängigt, Jeppe. Det här var, fuck nej. Men, hur är då dansen i framtiden? Hur är modern dans liksom om 50 år? För det första så kommer det heta modernare dans. I alla fall, så tror jag också, i och med att, ni vet, havsnivån höjs. Väldigt lite plats överallt så att man kommer att få dansa på en väldigt begränsad yta om man ska ut på disco och sådär. Så att dansen kommer till så här att man bara hoppar ganska mycket upp och ner så här hela tiden så här, hoppar upp och ner och sen någon gång ibland så lyxar man till det med att sparka ut lite med högerbenet så här, sparka iväg så här liksom. Att det är där man sticker iväg så, så det är hela dansen. Så jag tänkte att vi skulle öva den nu så att vi är redo. Så att alla ställer sig upp, allihopa. Varsågoda, ställa upp. Även i balkongerna där uppe. Hoppa inte så himla högt så att ni hoppar ner. För att det gör så himla ont för vissa människor. Okej. Så att då så... Patrik var inte rädd för att smälla på här med lite volym. All right? Ni kommer ihåg, och så för er del så är ju benet som är ditåt. Det är väldigt viktigt, att annars är kaos och benbrott och så här. Okej, då kör vi nu. Och hoppar man så här på ett. Och sen när man känner på det så kör, sticker man iväg liksom lite mer så här. Så himla bra. Och sticker iväg. Och gör man liksom bara. När man känner. Okej! Det är roligt. Det är en sån grej som när ni går och lägger er ikväll så kommer ni undra så här, varför gjorde jag så? Då har vi förtjänat en liten mer avslappnande del. Vi ska prata om uppfinningar. Och ifall det är någon här som är så här industridesigner eller något sånt, hands off. Jag har, det är patent pending på alla de här. Kan jag säga. Vi börjar med en klassiker, den så kallade mikrovågsfrysen.
perfekt om man vill så här, ja, frysa mat snabbt, helt enkelt. Det är mycket det. Det finns också en funktion då om man vill göra det rumstempererad snabbt här. Men den funkar inte. Bara ett klistermärke som vi har. Sen för dig som har ett hörn där hemma. Nästan alla skulle jag säga. Om man inte bor i en silo. Så har vi den så kallade hörntavlan. Perfekt om man har en bild av ett knä eller armbåge som man inte riktigt får till liksom sådär då. Har man hörntavlan här, den är väldigt bra. Och den finns ju både i inåt format som vi ser här och utåt format. Det här är egentligen bara exakt samma bild som jag vänt upp och ner faktiskt så. Men då är vår kompis ögat där igen och säger, nu är den utåt! Ja, det... Nu va. Och sen har vi en mer utseende relaterad kollektion. Har vi den så kallade frisyrhjälmen. Och det är ju ifall man har en dålig hårdag, riktigt risig sådär. Så tar man på sig frisyrhjälmen. Den är egentligen bara som en klotformad trimmer kan man säga. Liksom. Men det, inuti där så är det liksom en massa skär och saxar och vast och knivar och överallt. Så drar man igång och så har man fin frisyr. Väldigt praktiskt. Och den här maskinen finns också ett lite mindre utförande för könsorganen, ska jag säga. Man vill frisera dem. Det är hittills ingen som har vågat testa. Jag vet inte varför. Sen, om vi stannar inom utseendekollektionen då, så har vi någonting för dig som är lite stressad på morgonen. Eller rättare sagt stressad och ful. Har vi någonting vi kallar för sminkmasken som man tar på sig. Så där har man ställt in hur man vill ha sminket liksom. Och sen så blir man snygg. Så himla bra. Och det här finns ju också i utförande för könsorganen då. Både med och utan läppstift. Vi kan titta snabbt på hur det kan se ut bara. Kan ta bort den igen, den är så himla äcklig i den bilden. Oj, där var det! Hörrni, vad länge man får scrolla på, när man googlar bilder på urinrör innan man kommer fram till ett friskt urinrör. Det är ingen som lägger upp ett friskt urinrör. Alla är bara så, mitt också är äckligt. Det kommer små gryn ur mitt här. Vad är det, mannagryn? Så fick jag ta en bild på mig själv. Det är inte med ens... Nej, jag skojar. Det är inte Wikipedia. Ja. Nog tramsat, får man väl säga. För att det, när man pratar om framtiden så här, så är det ju spännande på många sätt. Men det finns en liten grej som man tassar runt lite grann, skulle man kunna säga. Och det är ju det här med döden. Alla här inne kommer någon gång att dö. Eller? Man vet inte. Jag hörde att man ska vara lite seriös någon gång i sin show. Så det var det. Nej, men kanske är det så att ingen här inne kommer behöva dö. Det är nämligen så här att en framtidsforskare som heter Ray Kurzweil. Han är cool i alla fall. Han har sagt då att om allting fortsätter utvecklas så som det gör, alltså med processorer och lagringsutrymme och teknik och allting sånt, så kommer vi år 2030 att kunna tanka upp hela vårt medvetande. Allting som är ens jag, liksom, allt det kommer man kunna tanka upp, kopiera, rip, rakt upp i någon slags
moln. Eller liksom, inte riktigt moln, utan the cloud, ni vet. Så här. Och sen så är man bara där uppe, hela ens liv, helt elektroniskt. Kroppen behövs inte. Man är bara helt och hållet elektronik, eller liksom data och ett litet program, så att säga. Man är helt och hållet där uppe. Och man kan bara så prata med vem som helst, om de inte har Mac. Om jag har PC då, kan inte jag prata? Det går inte, liksom. Det är App Store. Jag kan inte komma in på det. Så. Men i alla fall, allting försiggår på nätet. Och det är ju där det börjar bli lite läskigt, tycker jag. Jag är för allt det där andra. Men när man hör det där, allt umgänge, allting kommer vara liksom elektroniskt på det sättet. Så tänker jag så här, det är inte så bra. För man vet ju att på nätet så beter ju folk sig som rövhål. De har ingen hyfs. Det är liksom så här, hata dig jävla pisshora, aids, röv, utropstecken, etta. Jag la bara upp ett recept. Vad sa jag? Ja, hela jäshora. Jag har läst det på riktigt, ett recept en gång. Har jag berättat det? Det var riktigt, det var ett brödrecept. Så här. Och så var det någon som hade kommenterat så här: man har för fan inte bakpulver i kavring, jävla jäshora. What? Aggressiv. Vad är det för människa? Men jag tänker så här, jag tänker på det här ganska mycket, men nu tänker jag så här, att det är en människa som är ganska alltså, snäll familjefar, klappar djur fint och så vidare. Men när någon skriver något fel på kavringar, så då jävlar tänder han till. Men, vi ska hinna med en twist till innan kvällen är slut här. För det finns en annan variant på det här, och det är nämligen att, okej, okay, nu får ni vara med mig här ett litet tag. Ni har redan varit med mig ett tag, jag vet inte. Men det är så här, okej, okay, här är vår lilla jord, right? Här är vår jord med vår civilisation så här. Och sen så kollar man på hur många jordliknande planeter det finns ute i vår galax. Och det är då jättemånga, tydligen, okej, okay, där det skulle kunna finnas liv. All right? Och sen så gångar man det med hur många galaxer det finns i universum. Och det är många, okej. Okay. Sen så gångar man det med hur många universum det finns. Och det är inte bara ett längre. Nej, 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 som man fick lära sig i skolan. Nu har forskarna kommit fram till att för att allting ska funka med matematiken och allting sånt, så behövs det, vad sa de här nu? A fuckload med universum finns, behövs för att allting ska gå ihop. Okej, okay. Så okej, okay. Fuckload har vi där. Gånga, eller kom ihåg det. Tillbaka här till vår lilla jord. Då så ser man då hur många simuleringar som vi har lyckats skapa på vår lilla jord. Bara under den tiden vi har haft datorer. Och så gångar man det med alla jordliknande planeter och sen alla galaxerna och fuckload. Okej. Okay. Och så ser man hur många simuleringar det blir totalt. Då är det statistiskt sett mycket, mycket, mycket mer sannolikt att alla vi lever i en simulering. Det är sant. Alltid, inget det här finns på riktigt. Ja, du, definitivt. Alltså, det är allt det här är simulerat, finns inte på riktigt. Och forskare får i detta nu riktiga forskningsanslag för att leta liksom, liksom längst ner så där efter själva pixlarna, eller vad man säger. Förstår du vad jag menar? Alltså de minsta små grejerna som de här, vem det nu är som har gjort simuleringen, har gjort liksom. Någonstans måste väven synas liksom. Och det är ju spännande liksom, så att allting jag har sagt här ikväll, det kommer att hända. Det är inte det. Men det kommer inte hända på riktigt, riktigt, så att säga. Och då kan man tolka det här på olika sätt. Så här. Man kan bli lite uppgiven. Så här, åh, vadå är allt jag gör är det meningslöst. Så där. Så, ja, det är det nog. Men vad mycket, å andra sidan, som faller på plats när man tänker på att den här versionen är en testversion.
det är en jävla beta-version det här. Det här, det kommer aldrig släppas på marknaden. För det är för mycket grejer som inte funkar, eller hur? Sådana grejer, varför blir knäckebröd mjukt när man rostar det? What? Sitter de där så här, nej det här stämmer inte, så här ska det inte bli. Så här. Varför finns inte bokstäverna så att jag kan stava till... Var är de? De ska finnas. Varför kliar hud när du håller på att läka? Hur begåvat är det? Det är svindåligt. Så här, hur de säger, okej, låt mig vara, nu ska jag läka. Så här. Sitter de och säger, nej, det här ska de inte bli infekterat. Är de dumma i huvudet här? Varför pratar du med djur? Vad är det som för en grej? Så här, det ska de inte göra. Det ska de inte försöka göra. Varför slår man huvudet i en skåpslucka som man precis öppnade för 2 sekunder sedan? Det är inte rimligt. Varför kan de i Riverdance inte röra på armarna? Eller hur? Och om ni fortfarande inte tror mig, så titta på den ni kom hit med. Ta en ordentlig titt och titta upp och ner så där på den ni kom hit med. Och så kollar ni och tänker efter så här, så många knasiga saker den personen gör varje dag. Det är klart den inte är på riktigt. Tack för ikväll! Tack så mycket! Tack! Det är underbart! Tack så mycket! På ett lite självgott sätt har jag förutsett det här. Så har jag en grej till här då. Man får sjunga med om man vill. Om man kan. Dagens tips. Lalalala, Dagens tips. Dagens tips. Om du inte vet om du ska döpa ditt barn efter någonting i Sagan om ringen eller nazismen, gör en kompromiss och döp den till Gandalf Hobbitler. Dagens tips, lalalala, Dagens tips. Tack för ikväll! Okej, nu får jag till det här. Dagens tips, lalalala, Dagens tips. Dagens tips. Om... Fan vad det... Om du tycker att leken typ höna eller kyckling, nu vet den med gräs, om du tycker den är tråkig, lek den med nästa penis du runkar. Nej, det var inte jag som kallade in mig igen, det var inte... Dagens tips, lalalala, Dagens tips, hej då! Tack så himla mycket. Ni är fan med den bästa publiken jag haft. Ni är knaspotter allihopa. Det är så himla roligt att ni kom allihopa. Jag är så himla glad. Tack så mycket. Tack. Hej då.